Šimek, Natov, Šebek a Kárny. A Jiří Kárny postrkuje mladou Boleslav do vedení 4-3. Jeho čtvrtý gol v kariéře v superfinále, využitá přesilovka, čas 54-40. Eller vad ska gå upp på större sätt. Ja, dat is dan een leuke goal, ja, wel richtig zijn. Skrattar åt det här, vi måste se det en gång till. Jag tycker domaren står ju väldigt väl placerad. Här då, Bengtsson. Den där bollen. Abrahamsson, och den bollen är väl inne. Täytyy saada se tasoitus, mutta sitten täytyy se vetokin saada aikaiseksi. 10 sekuntia, Jerkku, ja sitten kanttiveto lähtee ohi, menee. Ja sitten maalin eteen, Aula, ja 2 kertaa.
Ja taas Ruohonen siellä potkii palloa maaliin ja levittelee käsiä. Utan återigen Lindholm och här då, han missar Pankvist! Det är jätteläge, det är nästan otroligt att det inte blir mål, men det blir nu istället! Nej, domarna säger nej, det är frislag istället för Filip Fox.